Køyra ui bil. Køyra, vi gå og skile. Beltene vi spenner kjøl. Oh ja. Kan han det läckraste plättet som finns hela Okej. Va? Så känner vi igen. Hej vänner, stad i Italia. Det är mega hårt. Jag sammen med några vänner. Det är lyckligt. Vi har pizza jars som jag gör. Vi är kommen ner i jar och så trött och snägg flickvärn. Så nu är det äntligen kommen och utfull så nu får vi en spacertur i Napoli i Italia. Att det är Vesuvius. Ja. Gigantisk aloe vera planta. Och nu så är vi i en slott också. Men vi vet inte det kvar. Men det ser det flott ut. Excuse me? Här är det vinträ alla vägen. Och ser ut som att det är ett träd nere så växte upp efter och så är grönarna i rätt. Passar också till verset är vinträ i tidigare grönarna. Bort där så är det en så gör så svarta grönar och det är turrar. Det är faktiskt lite rosiner. Det är vinträ. Det är för hash och det blir näck för sus. Signetar vinträ och Det är aftersus. Jag har sett en vinträ. Man kan vinträ. Men så där sus överstå inne. well, hello. Jo, det är nog större. Det sliter sig inte. Åh, men det är så sticky. Tyckte du? Mega sticky. Vet du vad jag kan säga? Ain't gonna be happy. Okej, då är det. Okej, vi tar wismen här. Maria och änglarna och Josef är här. Och Maria wismen. Men... Nej, jag manglar. Jag tycker ni är... Nej, Jesus. The entrance gate was the ancient official entry to the castle and leads to
Kan ni ha slottet? Ja. Det är bara läcker temperaturer nu. Så svallet. It was great. Ja, kanskje. Blir snoot. Very snoot. För alarmer för bra. For your personal safety, people. Så vi får köpa gräsen. Mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. La casa del merengue, la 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 la, y la casa de la bachata. Hvor skal du se vis? Kaffe? Raviolo. Fragola. Fragola och manella. Fragola är manella. Si. Manella då? Manella då? Vanilj. Mulberry, stracciatella. Stracciatella och Música, música de la República. Ready? Vi må rinna pasta in där. Pasta! Jag får bara ner. Kan jag hämta? Ja, det känns det. Toran gånger. Fina gick. Biler inte omkomna stäckar upp i kvärs. Papi är beskönt. Han läckte framman och att han ändå kyn. Men nog vid det var stannande. Det är så Main Square. Ja. Och det som suger till Öska. Som vi kommer från Gåsfjäll som är här i som heter Västso. When you see the flooding, we integrate the side. Så det romverska solna är runt där det grisko är och kattot där. You are looking at the mold or display. So this room got the double wall. Jag ständer, be aware of the dog. Alltså efter runt nu. Well, this was a house, and this was the toilet on the second floor, and all the waste went down the pipe into the sewer system. Okej, sprickan är. För vi ska akkurat som präster, akkurat som enderskin. Alla vägen, så det är lust om nattna. And was representing the battle of Alexander the Great against Dario, the battle of Isson.
This mosaic has been made with more or less 2 million pieces of marble. 2 million. Här ständer välkommen. Här har vi ett navnaskifte. Detta till att binda hästen i. Så gammaldags parkeringsplats. Stora stäver. Outside the window, you can see the lava of an anti-sulfur eruption, last eruption of the volcano. Det är i undergrunden. Ja. I Napoli sätter genom Gosetta. So now, why do we have these plants down here? These look like back in the Greek and Roman days. The first cistern is a Greek one. It's the most ancient one because it's been here for more than Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón. Vad har vi gjort? Cancer. Det är nu bara citron här. Så här tar så här. Banana. Vackert kokosnöt. Música, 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 te traigo música. Hallå. Gör det. När vi är små. Där vi cyklar. Isabel Styrmauer. Vi splitar. Hade. Taco, det är inte splitar. Det var inte så isberg. Urhala. Nu får jag köpa skumfitusar. Okej. Jag köpte en ny kvanta och här är allt som man kan få. Säkert. Hej. Looks good. Vi kan köpa sushi och det köper shrimps. Shrimps? Ja, det är shrimps. Shrimps?
Jag vill säga shrimps. Shrimps? Ja. Eat it. Nå, att det var köttligt. Och inte det finns huvudrätten. Ja, det är det. Jag var inte sånt då. Ja. Vad säger jag? Jag har inte att vi hämtar det. Kom igen, tur. Kvar? Eller inte som att bojta en kakao? Jo. Seriöst med gången? Pappa inte på dig. Det är så sammanshållande. Sammanshållande. Tina, just eat your salad. Ja. Yeah. Det är morgon och vi färdar ur Napolis. Sigurd är där. Hon vaskar upp och det är rotta. Vi är klara affären. Och nu får jag nökra och kom av Parola. Och jag och Sigurd är färd till Rom. Svårklätt. Svårklätt. Vi börjar bara till